Ja, det har dansnytt samlet i, faktiskt i Skaunhallen. Det är dansegala. Vi är så heldiga att vi får har två svenska gäster den kvällen. Det är bland annat Jannes. Och därför så ska vi göra lite intervju på dem. Och jag har lust att köra en presentationsrunda först och höra lite om varje band. Andreas heter jag, spelar bas och sjunger, spelar även dragspel. Kjelle Danielsson spelar trummor och dragspel och sjunger. Så har vi två herrar borta här. P.A. Gruvegård spelar piano, dragspel och sjunger. Och Jan Oskarsson spelar inte dragspel. Jag lurer lite på nå, eller undrar på, som heter på svenska. Mm. Hvordan är det att vara på besök i Norge? Ja, jag måste säga det är mycket trevligt. Det var ju en gång för 20 år sedan, då hände det ganska ofta. Sen var det uppehåll i nästan 20 år. Men det är mycket koseligt, heter kanske. Eller någonting liknande. Och jag vill gärna höra lite för Theo. Ja, alltså det är underbart att vara i Norge. Vi satt precis här i pausen och pratade om publiken. Man får direkt kontakt. Inte så att det blir en liten fördröjning, utan man får direkt kontakt. Och det är perfekt. Och herrarna borta i soffan här, är de också nöjda? Ja, verkligen. Ja. Det är liksom suverän publik här. Verkligen. God mat och gott i kaffe. Det var det inte för 20 år sedan. Nej. Så då hoppas ni att ni kommer tillbaka sen. Ja, får man så. Ja, ja. Har ni någon ny platta på gång? Ja, i tanken finns ju en ny platta hela tiden, så är det. Men det finns ju inget planerat någon tid eller något slutdatum eller någonting, så är det inte. Till våren kanske. Till våren kanske. Ja. Det är bra datum. Ja. Till våren. Det kommer någon gammaldansplatta i fjol. Ja, men det har jag gjort. Ja. Ja. Stämmer. Ett år precis nu faktiskt. Ja. Riktigt. Ska vi se. Vad är störst i Jannes? Nu måste ni bara svara utifrån hjärtat. Vad är störst? Ja, vet inte. Riktigt. Det var svår fråga. Längst i alla fall PO. Bussen är störst. Ja, vad säger du? Bussen är störst. Ja, nu längst. Ja. Sen är Andreas. Vadå störst? PO är längst. Jag har nog tänkt på karriären. Jag har som störst i karriären. Okay. Ja, nu förstår jag. Ja. Ja, vad är störst? Jag får spela i Norge. Bland annat. Något annat från Sverige då? Ja, men det är så mycket. Kombination blir att det är... Dansbandskampen kanske? Ja, det är stort. Ja. Vad har ni om säga om festival i Norge och Sverige? Att jämföra eller överhuvudtaget? Ja, överhuvudtaget. Ja, det är en svår fråga. Det är på gott och ont. Festivaler är roligt, men du får inte ta bort udden från vanlig dans. Det kanske behövs också en dansgala för att få hit folket. Alltså, och då menar blandad publik. Även de som kanske går ut och tar en öl och dansar. Och de som bara dansar måste träffas under samma tak. Jag önskar dansnytt. Jannes, till lycka med resten av kvällen. Och vi gläder oss. Och vi tackar detsamma. Och önskar detsamma. Tack.